firar påsk, ja då strålar han sälta. Alla som han känner, de bjuder han in. När alla vänner kommit och går han ner i källan, sen kommer han tillbaka med öl och brännvin. Sen bjuder han på mat upp på bord och på skänkar. Där finns det tillräckligt åt alla och en var. Folk slår sig ner upp på stolar och bänkar. Så tar han fram sitt bältspel och spelar en fanfar. Aldrig har väl skådats för som fest i vårt kvarter. Snart på slut på mat och dryck, men farfar, han går och hämtar mer. Farfar spelar upp till både schottis och hambo. Alla vill ju dansa och alla vill ha mer. Nej, ta nog mera eldigt, ta en tango eller en mambo, ropar kapten Bölja som knappt vet vad som sker. Sedan blir det slagsmål mellan Holger och Stella. Farfar ilsknar till och han kastar dem ut. Denna procedur händer inte allt för sällan. De brukar alltid bråka om grannens grannar ut. Och aldrig har väl skådats för som fest i vårt kvarter. Snart på slut på mat och dryck, men farfar, han går och hämtar mer. När timmen är sen, ja då tar man fram raketen. Då samlas alla gäster och skådar upp mot skyn. Och den som håller tändan vet knappt vad han heter. Raketerna de far likt viljelösa fly. När spriten rinner in försvinner sans och förmåga. Den största utav pjäserna den in i huset far. Och snart står hela huset i flammande låga. Huset brann till grunden, men källaren så var. För som fest i vårt kvarter. Snart och slut på mat och dryck, men farfar, han går och hämtar mer. Tack för det. Ha?